sjunger du som den här killen? Eller som den här tjejen? Var lugn. Räddningen finns hos karaokebutiken. Karaokebutiken.se har allt du behöver för att träna upp din sångröst. Vi har karaoke-spelare och skivor. Och du, nu kan du dessutom ladda ner dina karaoke-favoriter. Just nu massor av karaoke. Och coola indie, dance, pop, hiphop, mp3s för nedladdning från 9,50 per styck. Besök oss du också på www.karaokebutiken.se. Enda svenska sajten där du kan ladda ner karaoke mp3 och sjunga streamad karaoke gratis online. Och du, chansa inte. Besök oss först på www.karaokebutiken.se.